Alla måste vi ta ansvar för våra liv, vår ekonomi och vår kontakt med myndigheter. Ibland händer det att man inte kan ta sitt ansvar på grund av exempelvis sjukdom, funktionsnedsättning eller ålderdom. Då behöver man stöd för att få vardagen att fungera. Här kan du göra en insats genom att bli god man. Ett uppdrag som god man kan innebära att man bevakar personens rätt, förvaltar egendom och sörjer för person. Du som vill göra en insats och underlätta vardagen för medmänniska anmäler ditt intresse på jonkoping.se/min insats.